Smörgåsar är något som vi äter titt som tätt, men varför heter det egentligen smörgås? Har det ens med fågeln gås att göra? Och för den delen, om det nu heter smörgås, varför säger man då inte smörgäss när det är flera av dem? Okej, så först och främst, svaret är ja. Precis som alla misstänker så är det fågeln gås som har varit i farten här. Och man kan ju givetvis tycka att det verkar märkligt att folk på något sätt har misstagit en fågel för en skiva bröd. Men det har förstås också sin historiska förklaring. Så vi tar och hoppar tillbaka några epoker i tiden och reder ut det. Det här är en vril, vilket är en knölformad utväxt på ett träd. Och av en vril så kan man snida en skål och dricka ur. Och när man snidade såna här skålar förr i tiden gjorde man det ofta så att de liknade fåglar, med handtaget utformat som fågelns huvud. Såna här skålar kallas fågelskålar, eller ölgäss, därför att när man hade stora skålar eller tunnor med dryck, oftast öl, så fick vanligtvis fågelskålen ligga kvar i den, så att vem som helst kunde ta för sig när det behövdes. Den lilla fågelskålen som guppar runt i ölet blev alltså ölgåsen, och att det blev just en gås är egentligen inte så konstigt, med tanke på att det är den simfågel som människan hade närmast till hands. Och gåsen förekommer också i andra språkliga metaforer, som till exempel i uttrycket vita gäss, som syftar på havsskummet som bildas av vågor. Och så långt är vi med. Gäss är fåglar och de simmar på vatten. Men man kan förstås helt befogat undra vad allt det här har med smörgåsar att göra. Ja, det har med smör att göra. För när man kärnar smör på gammalt vis så häller man ner grädde i en så kallad kärna, tar en speciell stav som man sedan stöter upp och ner i grädden i så lång tid att en modern människa inte skulle orka syssla med det här till att börja med. Vad som då sker är att grädden skär sig och delar sig i små smöraktiga fettkulor och i så kallad kärnmjölk. Kärnmjölken hälls sedan av och smörkulorna arbetas ihop till smör. Men innan det, när allt fortfarande är samlat i kärnan, har vi alltså en massa små vitaktiga smörklumpar som flyter omkring i vätska i ett kärl. Och här känns metaforiken kanske bekant. De här små smörklumparna kallades alltså också för gäss. Antingen kärngäss eftersom de var ett resultat av kärning, eller smörgäss eftersom de var av smör. Och eftersom vanligt folk på den här tiden i regel inte hade smör på brödet var det en helglyx när man hade kärnat och få sig en liten smörgås som man då kunde bre ut på sin brödbit. Och efterhand kom den här smörgåsen att bli en benämning på en bit smör i största allmänhet, i synnerhet en sån som man fick för att bre på sitt bröd. Och eftersom smörgåsen typ alltid användes tillsammans med bröd blev det successivt rätt naturligt att utvidga begreppet så att smörgås kom att beteckna hela enheten smörat bröd och inte bara själva smöret. Och sen har vi naturligtvis utvecklat det här vidare i takt med att pålägg blivit allt vanligare. Och idag är det väl snarare så att smöret gjorts lite överflödigt och att grundkomponenterna i en modern smörgås är bröd plus pålägg med eller utan smör. Utvecklingen kan alltså summeras som sådan. Fågelformad dryckeskål som flyter i ett kärl och liknande metaforer. Inspirerar liten smörklump som flyter i ett kärl. Som blir smörklump som läggs på bröd. Som blir smörat bröd. Som blir bröd plus pålägg och allt det som vi idag kallar för smörgås. Och som ni kanske lär märke till hette det alltså en gång i tiden i plural också smörgäss. Men inte längre. Varför? Jo, det är ett direkt resultat av att den ursprungliga associationen har kapats. Eftersom i takt med att betydelsen allt mer blivit brödbaserad maträtt och allt mindre smörbitar som påminner om gäss, så har också kopplingen till ordets beståndsdelar smör och gås blivit allt svagare. Så istället för att se det som ett sammansatt smörgås ser vi det nu snarare som en egen enhet, vilket också är varför vi ofta uttalar det med kort ö och ibland även å, smörgås. Och sådana här förkortningar är inget unikt för smörgåsar, utan är jättevanligt i sammansatta ord som hängt med i språket väldigt länge, typ högtid, trädgård och måndag. För de allra flesta är de här förkortade uttalen helt självklara eftersom kopplingen till beståndsdelarna inte längre upplevs som relevant och skulle jag säga till någon att snart är det måndag är det inte så osannolikt att det skulle missuppfattas. Och precis så är det med smörgås också. Associationen till smör och ännu hellre till gås finns liksom inte kvar längre och då finns det heller ingen anledning att försöka justera hur man uttalar ordet. Och det är också hela anledningen till att vi inte längre säger smörgäss utan smörgåsar.
När kopplingen till gås försvinner finns ingen anledning längre att behålla den oregelbundna böjningen som hör ihop med det ordet, utan smörgås tilldelas istället den vanliga pluraländelsen AR. Språkligt sett är det också en helt rimlig utveckling och kan jämföras med alternativa former som till exempel kofotar, linslusar och datamusar som uppkommit av precis samma anledning, även om de kanske inte slagit igenom lika tydligt. Och det är något förenklat hela historien. Om ni vill ha fler filmer om svensk eller annan språkhistoria, följ gärna den här kanalen och tack så mycket för att ni kollade.